Supermarket stormarknad snabbköp mataffär stormarknad snabbköp mataffär building byggnad bygga byggnad bygga Bank Banken Stranden Banken Stranden Café Café Café, Café. Cinema Bio Film biograf bio film biograf movie theater, biograf biograf gym gymmet fitnesscenter fitness center hospital sjukhus sjukhus hotel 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 library bibliotek, arkivet bibliotek, Arkivet. museum, Museum. museet museum, museet post office postkontor postkontor restaurant restaurang restaurang school skola skola theater theater teater theater. theater university universitet högskolan universitet högskolan car park parkering parkering park parken parken movie theater biograf biograf to let att låta att låta to live att leva att leva apartment lägenhet lägenhet flat platt lägenhet plan platt lägenhet plan Chemist. kemister apotek kemister apotek bookshop. bookhandel. bookhandel. art gallery. kunstgalerie. kunstgalerie. gallery. galerie. Lektaren. Gallery. Lectern. Church. shurka shurka City Hall. Stadshus. Stadshus. dentists tandläkare tandläkare sportcenter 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 police station polisstation, polisstation. pub puben krogen pubben krogen shopping center shopping center köpcentrum shopping center köpcentrum zoo Trevlig. Djurpark. trevlig djurpark apartment building hyreshus lägenhetshus hyreshus lägenhetshus for sale till salu. till salu. Under offer. Under erbjudande. Erbjuds. Under erbjudande. Erbjuds. Bills. Räkningar. Dollarsedlar växlar räkningar dollarsedlar växlar castle slott Slott Palace. palats slottet palats slottet barbers barberare. Frisörer. barberare, frisörer butchers slaktare slaktare department store varuhus varuhus gas station bensinstation bensinstation hairdressers frisörer frisörer Market. Marknad Marknad. Carwash Biltvätt Biltvätt Apartment Block Lägenhetsbyggnad Flerbostadshus Flerfamiljshus. Lägenhetsbyggnad. Flerbostadshus. Flerfamiljshus. Nightclub. Nattklubb. Disco. Diskotek. Nattklubb. Disco. Diskotek. barbershop friseur frisarchalong friseur frisarchalong cathedral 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 garage garage bilstall garage bilstall Office block. kontorsbyggnad kontorshus kontorsbyggnad kontorshus Petrol station. bensinstation Bensinstation. Skyscraper. Skyskrapa. Skyskrapa. Town Hall. Rådhuset. Stadshus. Rådhuset Stadshus. vets Veterinärer. Veterinärer. Playground. Lekplats. Skolgård. Lekstugan. Lekplats. Skolgård. Lekstugan. Stadium Stadium arena, Stadium arena, Town Square Tori Stodstory Tori, Tori. Stodstory Disco Disco. Disco. How much is a first class stamp? Humuke Costa and Fust Classig Stampel. Humuke Costa and Fust Classig Stampel. Could I have a second class stamp, please? Kan jag få ett andra klassens frimärke, tack. Kan jag få ett andra klassens frimärke? Tack. I'd like an envelope, please. Jag skulle vilja ha ett kuvert, tack. Jag skulle vilja ha ett kuvert, tack. I'd like to send this to Colombia. Jag skulle vilja skicka detta till Colombia. Jag skulle vilja skicka detta till Colombia. How much will it cost to send this letter to China? Hur mycket kommer det att kosta att skicka detta brev till Kina? Hur mycket kommer det att kosta att skicka detta brev till Kina? Can you put it on the scales please? Kan du lägga den på vågen? Tack. Kan du lägga det på vågen, snälla? Kan du lägga den på vågen? Tack. Kan du lägga det på vågen, snälla? I'd like to send this letter by special delivery. Jag vill skicka detta brev med specialleverans. Jag vill skicka detta brev med specialleverans. Where's the nearest postbox? Var finns närmaste postbox? Var är närmaste brevlåda? Var finns närmaste postbox? Var är närmaste brevlåda? I've come to collect a parcel. Jag har kommit för att hämta ett paket. Jag har kommit för att hämta ett paket. I'd like to pay this bill. Jag skulle vilja betala den här räkningen. Jag vill betala denna räkning. Jag skulle vilja betala den här räkningen. Jag vill betala denna räkning. I'd like to send some money to Argentina. Jag skulle vilja skicka lite pengar till Argentina. Jag skulle vilja skicka lite pengar till Argentina. Letter. Brev. Bokstaven. Skrivelse. Brev, bokstaven, skrivelse, Envelope. Kuvert. Postkuvertet. Innesluta. Kuvert. Postkuvertet. Innesluta. Stamp. Stämpel. Frimärke. Stämpla. Stämpel. Frimärke. Stämpla! I'd like a haircut, please! Jag vill ha en frisyr, tack! Jag skulle vilja ha en frisyr, snälla! Jag vill ha en frisyr, tack! Jag skulle vilja ha en frisyr, snälla! Do I need to book? Behöver jag boka? Behöver jag boka? Are you able to see me now? Kan du se mig nu? Kan du se mig nu? Would you like me to wash it? Vill du att jag ska tvätta den? Vill du att jag ska tvätta den? Vad skulle du vilja? Vad vill du ha? Vad skulle du vilja? Vad vill du ha? Vad skulle du vilja? Hur skulle du vilja att jag skär den? Hur vill du att jag ska klippa den? Hur skulle du vilja att jag skär den? I'll leave it to you. Jag lämnade till dig. Jag lämnade till dig. I'd like a new style. Jag vill ha en ny stil. Jag vill ha en ny stil. Just a trim please. Bara en trimning, tack! Bara en trimning, tack. How short would you like it? Hur kort skulle du vilja ha den? Hur kort vill du ha det? Hur kort skulle du vilja ha den? Hur kort vill du ha det? Not too short! Inte för kort. Inte för kort. Grade three. Årskurs tre. Årskurs tre. Completely shaven. Helt rakad. Helt rakad. Do you have a parting? Har du ett avsked? Har du ett avsked? Square at the back please. Kvadrat på baksidan, tack. Fyrkantig på baksidan, tack. Kvadrat på baksidan, tack. Fyrkantig på baksidan, tack. Tapered at the back, please. Avsmalnande baktill, tack! Avsmalnande på baksidan, tack! Avsmalnande baktill, tack! Avsmalnande på baksidan, tack! What color would you like? Vilken färg vill du ha? Vilken färg skulle du vilja ha? Vilken färg vill du ha? Vilken färg skulle du vilja ha? Would you like it blow dried Vill du ha det fönat? Vill du ha det fönat? Could you trim my beard, please? Kan du klippa mitt skägg, tack! Kan du trimma mitt skägg, snälla? Kan du klippa mitt skägg, tack! Kan du trimma mitt skägg, snälla? Could you trim my mustache, please? Kan du klippa min mustasch, tack! Kan du trimma min mustasch, snälla? Kan du klippa min mustasch, tack! Kan du trimma min mustasch, snälla? Would you like anything on it? Skulle du vilja ha något på den? Skulle du vilja ha något på den? A little wax. Lite vax. Lite vax. Some hairspray. Lite hårspray. Lite hårspray. How much do I owe you? Hur mycket är jag skyldig dig? Hur mycket är jag skyldig dig? Barber Barberare Frisör Barberare Frisör hairdresser. friseur, Hårfrisörska. friseurska. friseur, haircut. friseur, Klippning. friseur, Klippning. I'm looking for a flat. Jag letar efter en lägenhet. Jag letar efter en lägenhet. I only need a one bedroom flat. Jag behöver bara en lägenhet med ett sovrum. Jag behöver bara en lägenhet med ett sovrum. Are you looking to buy or to rent? Vill du köpa eller hyra? Funderar du på att köpa eller hyra? Vill du köpa eller hyra? Funderar du på att köpa eller hyra? Which area are you thinking of? Vilket område tänker du på? Vilket område tänker du på? Something not too far from the city center. Något inte allt för långt från stadens centrum. Något inte allt för långt från centrum. What's your budget? Vad har du för budget? Vad är din budget? Vad har du för budget? Vad är din budget? What price range are you thinking of? Vilken prisklass tänker du på? Vilken prisklass tänker du på? How many bedrooms do you want? Hur många sovrum vill du ha? Hur många sovrum vill du ha? It's got two bedrooms, a kitchen, a living room and a bathroom. Den har två sovrum, ett kök, ett vardagsrum och ett badrum. Den har två sovrum, ett kök, ett vardagsrum och ett badrum. Are you looking for furnished or unfurnished accommodation? Letar du efter möblerat eller omöblerat boende? Letar du efter möblerat eller omöblerat boende? Do you want a modern or an old property? Vill du ha en modern eller en gammal fastighet? Vill du ha en modern eller en gammal fastighet? Do you want a garden? Vill du ha en trädgård? Vill du ha en täggord? Are you a cash buyer or will you need a mortgage? Är du en kontantköpare eller behöver du en intäckning? Är du en kontant eller behöver du en intäckning? How much is the rent? Hur mycket är hyran? Hur hög är hyran? Hur mycket är hyran? Hur hög är hyran? What's the asking price? Vad är det begärda priset? Vad är utropspriset? Vad är det begärda priset? Vad är utropspriset? Is the price negotiable? Är priset förhandlingsbart? Är priset förhandlingsbart? Are there any parks nearby? Finns det, Finns det några parker i närheten? How far is it from the nearest station? Hur långt är det från närmaste station? Hur långt är det från närmaste station? What are the car parking arrangements? Vad är parkeringsarrangemangen? Vad är parkeringsarrangemangen? It's on the second floor. Det är på andra våningen. Där på andra våningen. Are pets allowed? Är husdjur tillåtna? Är husdjur tillåtna? I'd like to have a look at this property. Jag skulle vilja ta en titt på den här fastigheten. Jag skulle vilja ta en titt på den här fastigheten. When would you be available to view the property? När skulle du vara tillgänglig för att se fastigheten? När skulle du vara tillgänglig för att se fastigheten? There's a deposit of one months rent. Det finns en deposition på en månadshyra. Det finns en deposition på en månadshyra. It's not what I'm looking for. Det är inte vad jag letar efter. Det är inte vad jag letar efter. I'd like to make an offer. Jag skulle vilja göra ett erbjudande. Jag skulle vilja lägga ett bud. Jag skulle vilja göra ett erbjudande. Jag skulle vilja lägga ett bud. Såld. Säljs. Sålde. Salt. Säljs. Sålde. Salt. to rent att hyra. att hyra to move out At flytta ut att flytta ut neighborhood grannskap grannskap Pocket money. Fik pengar. Vecko peng. pengar. Vekopeng. Accommodations. Logi. Boende. Logi. Boende. Rent. Hyr! Hyr! Cottage! Stuga! Torp! Stuga! Torp! Farmhouse! Bondgård! Lantgård! Mangårdsbyggnad! bondgård, lantgård, mangårdsbyggnad. Bakery. Bageri. Konditori. Bageri. Konditori. Charity shop. Välgörenhetsbutik välgörenhetsbutik, Pharmacy. Apotek. Farmaci. apotek, farmaci, Clothes shop. klädaffär, klädbutik, klädaffär, Klädbutik. Estate agents. Fastighetsmäklare. Fastighetsmäklare. Gift shop. Presentbutik. Presentaffär. Presentbutik. Presentaffär. Greengrocers. Grönsakshandlare Grönsakshandlare News agents. Tobaksaffärer Tidningsbutiker Tidningskiosker Tobaksaffärer Tidningsbutiker Tidningskiosker retirement home äldreboende ålderdomshem äldreboende ålderdomshem tailors skräddare skräddare drugstore Apotek Apotek Farmers market Bondens marknad Böndernas marknad Bondens marknad Böndernas marknad Structure Struktur struktur internetcafé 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 bar baren bomma baren bomma Block of flats. Flerfamiljshus. Flervåningshus. Flerfamiljshus. Flervåningshus. Country house. Hus på landet. Lantligt boende. Lanthus. Hus på landet. Lantligt boende. Lampus. Concert hall Konzerthaus Fire station Brandstation Brandstation leisure center fritidscenter fritidsgård fritidscenter fritidsgård mosque moské moské skate park Skate park. Skate park Funeral Home, the Grovning's Tomb Grove Grove. Courthouse. Tingshus. Tingshus. Facility. Anläggning. Faciliteter. Snabbinsatsmekanism. Anläggning. Faciliteter. Snabbinsatsmekanism. Move in. att flytta in Att flytta in. resident bosatt invånare hemvist bosatt invånare hemvist housing Bostäder Inhysa. Hölje Bostäder Inhysa. Hölje House. Hus Huset Hus Huset Villa Villa. villa Caravan husvagn, karavanen campingstuga husvagn, karavanen campingstuga Hut Hydda. Hytt. Hydda. Beauty salon. Skönhetssalong. Skönhetssalong. DIY Store. Gör-det-själv-affär. Byggvaruhus. Gör-det-själv-butik Gör-det-själv-affär varuhus. Gör-det-själv-butik Care home Vårdhem Vårdhem Dress shop Klädbutik Klänningsbutik Clad boutique. boutique. Dry cleaners. kemtvätt, tvet. arena, tvet. Arena. arena. Florists, florister, blomsterhandlare, florister, blomsterhandlare, garden center, trädgårdcenter, trädgårdcenter, general store. Lanthandel, allmän butik. Lanthandel, allmän butik. Hardware shop. Järnaffär, järnhandel. Järnaffär, järnhandel. Kiosk. Kiosk, informationsterminal. Kiosk. Informationsterminal. Shoe shop. Skoaffär, skobutik. Skoaffär, skobutik. Stationers Brevpapper, stationära datorer. Brevpapper, stationära datorer. Brewery. Bryggeri, bryggeri. Tattoo parlor. Tatueringssalong. Tattooing Salon Toy Shop Lick Socks A Fair Socks A Fair Auction House Hoose Au Hoose Tower block Torn block Höghus Torn block Höghus Bowling alley Bovling hall Bovling hall Cemetery is good good marketplace marknad marknad orphanage barnhem barnhem Graveyard. Kyrkogård. Begravningsplats. Kyrkogård. Begravningsplats. Nursing home. Sjukhem. Vårdhem. Sjukhem. Vårdhem. Casino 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 Landlord Hyresvärd Hyresvärd Tenant Hyresgäst is Lease. Hyresavtalet leasing Är Hyresavtalet leasing arrende To evict. Att vräka Att vräka Housemate huskamrat inneboende huskamrat inneboende bankruptcy konkurs bankrutt konkurs bankrutt repayment Återbetalning Amortering Inlösen Återbetalning Amortering Inlösen Cashback Cashback Pengar tillbaka Cashback Pengar tillbaka semi-detached house parhus parhus detached house avskilt hus villa fristående hus avskilt hus villa fristående hus Bungalow Bungalow Ian plansvilla. Villa Bungalow Ian plansvilla. Villa Mansion Haregord Residence Haregord Residence Manor Härgård. säteri. Herrgård, säteri. Igloo. Iglo. Igloo. Fishmungers. Fiskhandlare. Fiskhandlare. Laundrette. Tvättstuga, tvättomat, tvättstuga, tvättomat. Off licens. Utanför licens, off licens. Utanför licens, off licens. Liquor store. Spritbutik. Spritbutik. Showroom. Utställningslokalen. Visningsrum. Utställningslokalen. Visningsrum. Refinery. Raffina däri. shop Spelbutik. Spelbutik. tobacconist Tobakshandlare. Tobakshandlare. Synagog. synagoga synagoga auditorium hörsal, hörsal. hospice härbärge härbärge Planetarium Planetarium Planetario, Planetarium. Planetario. Residency Residens hemvist uppehållstillstånd Residens hemvist uppehållstillstånd -lease. Andrahandsuthyrning Hyra ut i andra hand Vidareuthyrning Andrahandsuthyrning Hyra ut i andra hand Vidareuthyrning Leaseholder Arrendator Arrendator Eviction. Vräkning. Avhysning. Vräkning. Avhysning. Arrears. Efterskott. Eftersläpning. Obetalda. Efterskott. Eftersläpning. Obetalda. down payment hampening hampening to ensure att försäkra att försäkra sublet andrahandsuthyrning hyra ut i andra hand Andrahandsuthyrning Hyra ut i andra hand Lodger Hyresgästen Inhysare Inneboende Hyresgästen Inhysare Inneboende Squatter och kupang och kupang. To defund. Att förkasta Att avfinansiera Att förkasta Att avfinansiera. Treasurer. Kassör. Skattmästare. Kassaförvaltare Kassör Skattmästare Kassaförvaltare Collateral Säkerhet Säkerhet Contingency Beredskap Oförutsedda eventualitet beredskap oförutsedda eventualitet terraced house radhus radhus gjort land gjuta Land Utah.